Vart tar man vägen när man är så fattig att man inte längre har tak över huvudet? Eller när man är så rik att man är rädd att polisens beskydd inte räcker till? Svaren får du i Filmtid. Mua paholainen vani joka kulman takana. Minne vain mä kuljen on tuo tunne mukana. Kaiken aikaa onneni on vaakana. That's a very good Swedish saying. He who joins the game must take the consequences of the game. Nej, men förstår du din inställning? Min inställning, att vad är de, förhärskande med den? Jag tycker att min inställning är ganska oförhärskande nu för tiden. Sluta gorma. Ja, men du påstår saker och ting som jag inte har sagt eller... Men om det funkar... Jag måste kasta mig in i debatten. Är du på min sida eller på hennes sida? Jag måste ge ett politiskt svar. Alltså varken på min sida eller på hennes sida. Åttaåriga Danny är inte som andra. Han har varit ett problembarn ända sedan 2-årsåldern och det har tärt hårt på hans familj. Då Dannys annorlunda beteende äntligen får en förklaring, Danny får en diagnos, tror familjen att problemen är förbi. Riktigt så blir det inte. Inte som andra en brittisk serie i 3 delar. Tapaus Danny on kolmiosainen kertomus enkelikasvoisesta ongelmalapsesta Dannystä. Danny asettaa perheensä todella lujille ja äiti päättää yrittää löytää Dannyn käytökselle lääketieteellisen selityksen. Tekstitys tähän sarjaan löytyy sivulta 779.